Så innan den här videon börjar skulle jag vilja meddela bara, jag har varit hemma hela dagen från jobbet idag för att jag inte mår så bra. Så det kommer bli en rätt kort video idag, lite annorlunda. Men jag hoppas ni gillar det, så blir det en vanlig video imorgon. Så jag hade hoppats på att det var min telefon som hade kommit, men det var inte. Det var den här lampan som jag beställde på eBay för över en månad sedan. Jag ligger hemma ont i ryggen och så kommer David över. Tju! Kastar en ölkorv på mig och säger att han har med hälsodryck.